Eilert Johansson heter jag, projektledare för ett projekt som heter PIM. Och då är det så att PIM-projektet utspelar sig en bit innanför Skellefteå. Om man åker till Skellefteå och åker 5 mil åt nordväst ungefär, kommer man till det där samhället som heter Boliden. Och man fortsätter sedan ytterligare 15 kilometer nordväst ungefär. Då kommer man till en gruva som heter Kankberg. Och Kankberg är en spännande gruva, för det är en gruva som faktiskt är en riktig guldgruva. Så man bryter guld där, Sveriges enda guldgruva. Och det händer en massa andra spännande saker i Kankberg också som jag ska berätta om. Men jag tänkte också först bara ge ett litet perspektiv på gruvor. För om man går 100 år tillbaka i tiden, 1916 ungefär så här. Ungefär då så kom det första ljuset till gruvorna. Man hade glödlampor i gruvorna på vissa ställen. Så man fick lite ljus att jobba i. Innan dess hade man haft med sig en liten lykta i handen. Man kan liksom, som modern människa idag så kan man inte föreställa sig den arbetsmiljön som var då. Sen dröjde det ungefär 50 år. Sen kom den första radiokommunikationen ner i gruvorna. Att man hade en enkel komradio och kunde få lite kommunikation och prata ner bara via vanlig traditionell komradio. Ungefär sånt som jägarna hade för en del år sedan. Och den har ju bestått ända fram till nu ungefär. Va? Och man har förstås elektriskt ljus, man har maskiner och så vidare. Det har hänt fler saker. Men kommunikationsmässigt så har det inte hänt så mycket mer. Förrän nu då, när vi bygger ett mobilnät i en av gruvorna. För då behöver man ju förstå att när man ger sig ner en gruva på flera hundra meters djup eller under 1000 meters djup i en del gruvor, så är det ju en totalt tyst radiomiljö. Man har ingen uppkoppling på någonting överhuvudtaget. Man kan inte ringa hem och säga att man blir sen till middagen. Man kan inte kolla mejlen. Man kan inte göra något. Det är totalt tyst radiomiljö. Så vad det här projektet handlar om, så handlar det om att bygga mobilnät i en gruva. Och vi bygger det allra senaste, allra vassaste mobilnätet. Egentligen för att förstå kraven på industriellt 5G. Vad är framtidens internet för mobiluppkoppling för att kunna använda sig i tunga industriella applikationer? För det är också så idag att vi har allihop internet i vår ficka i form av smarta mobiler och annat, och vi använder det hela tiden. Men går man till industrin och tittar på skarpa, tunga industriella applikationer, så används mobilnät och överhuvudtaget internet nästan inte alls egentligen, va? Det är ofta stängda system som allting rör sig om. Man litar inte på trådlösa uppkopplingar och så vidare. Och vad det här projektet handlar om bland annat då är att förstå vilka krav är det man behöver ställa för att faktiskt kunna köra mobilnät i riktiga industriella sammanhang. Så att, här har vi en slide med om lite sådana här tråkiga ord. Men det handlar väldigt mycket om, ni vet, en gruva, när man är man längst fram vid en gavel som det kallas, en brytningsgavel där man bryter malm, så borrar man djupa hål i den här gaveln, man laddar med flytande dynamit, sen spränger man och sen ska alla giftiga spränggaser ventileras bort. Sen tar man dit en skrotare som tar ner alla stora stenar och så ska man köra ut de här med en hjullastare och lastbil och så upp till ytan på något sätt. Va? Och naturligtvis är ju det här en väldigt farlig miljö längst fram vid gruvgaven. Och ju mer man kan automatisera det här, ju bättre är det ur säkerhetssynvinkel, för det finns uppenbara faror. Och det farliga är kanske inte den flytande dynamiten som man först kan tro när man är där som besökare, utan det farliga är ju det faktum att man har osäkrat berg där framme just när man har sprängt, för att en sak som man hela tiden gör är att man säkrar berget med sådana här långa bergbultar som är ett par meter långa och som man borrar in i berget för att det inte ska kunna rasa. Då. Och just kan man då öka automationen där framme och flytta bak operatörerna, för det kallas operatörer även i en gruva, kan man flytta bak operatörerna från de här farliga miljön genom automation, fjärrstyrning etc. Så är det ju jättebra, då vinner man mycket. Men man kan också vinna i produktivitet, för att det är ändå det som industrin mycket handlar om. Eller hela tiden handlar om. Det är lönsamhet och att kunna vara konkurrenskraftiga mot andra i branschen. Då. Det är ett helt gäng med företag med det här. Jag tänker inte gå igenom alla, men som ni ser är det ganska stora svenska företagsnamn. Och det är en annan sak som är väldigt spännande och intressant med det här projektet, för att här är ett gäng stora drakar som jätteentusiastiskt jobbar ihop i det här projektet, för alla ser att det finns en sån potential runt att koppla upp industrin och få och vinna
få mer värde ur det. Så vad vi då gör, som jag nämnde, vi bygger ett senaste mobilnätet, men vi bygger inte bara det här nätet, utan vi provar också en massa olika applikationer som bygger på att vi har det här mobilnätet. Jag ska berätta lite grann om dem alldeles strax. Om vi bara grottar ner oss lite i de tekniska delarna här, så har vi då byggt ett mobilnät som inte bara är... Och en gruva är väldigt stor, det är många kilometer gruvgångar, så det är väldigt mycket att täcka då, va? Men vad vi har gjort är att vi täcker en del av Kankberggruvan då. Så att vi täcker den här långa rampen ner, den ser den långa raka linjen här. Det är en lång ramp där man kan köra ner med bil eller lastbil eller maskiner i gruvan. Här nere så är vi på ungefär 400 meter djup. Där finns det verkstadsområde, matsal. Man går in i matsalen och ser ut som vilket fikarum som helst på ett svenskt företag. Och sen så har vi vidare ner i brytningszoner lite längre ner där det står MRRUS2. Där nere så har vi en sånt brytningsområde då, så där vi också har täckning. Så att vi har byggt upp en hel infrastruktur med massa basstationer och grejer och massa prylar. Och ger man sig då ner och tittar hur det faktiskt ser ut, så ser ni, här finns det någon pekare på den här. Högst upp till höger ser ni en liten grå låda där. Den, om man öppnar den här lådan så ser ni här nere, det står Ericsson på den där vita pucken där. Det där är en sån liten radioaccesspunkt då, det ser ut som en brandvarnare ungefär. Och de här sitter uppskruvade i taket då, i kombination med lite mer vanliga basstationer också i ganska stora delar av gruvan. Och vad använder vi då det här till? Jo, vi använder det dels för att bara få telefonen uppkopplad. Att man faktiskt kan ringa hem och säga att man är sen. Eller skicka sms eller kolla på YouTube när man har rast i fikarummet eller så. Så att det är en sak. Och det är en ganska stor sak när det inte alls har fungerat där nere. Sen har vi trådlösa sensorer. Och det är ju som så att, som vi förstår, en gruva är flera kilometer gruvgångar. Att dra kablar till sensorer är ju ganska dyrt om man ska ha, om man vill ha sensorer som mäter bland annat luftkvalitet och luftflöden och det kan vara vattenflöden och allt möjligt där nere. Så blir installationskostnaden för varje sensor blir ju väldigt hög när du ska dra en kabel till den. Så att därför är det ju lysande med om man kan ha trådlösa sensorer då. Så att det är någonting vi jobbar med. Sen har vi då även fjärrstyrda maskiner då, så att vi har en hjullastare från Volvo CE som vi ska fjärrstyra bland annat. Där man då kan sitta ovan jord i princip och fjärrstyra den här maskinen under jord. Men också då uppkopplad reglering. Med hjälp då när man har, kan vi förse gruvan med betydligt fler sensorer än vad man normalt sett brukar ha. Om man då tar exemplet med ventilation av en gruva. För det är ju så att man måste trycka ner ganska mycket luft i en gruva. Dels för att man har dieseldrivna fordon där nere, men också väldigt mycket just för de här spränggaserna som man får när man spränger. Som man ventilerar ur då. Men då är det ju också så att uppe i Norrland så är det ju kallt på vintern. Och när det är kallt så fryser vatten. Och trycker man ner en massa kall luft i en gruva, då får man isbildning i gruvan. Det är inte bra. Så behöver man värma upp luften och man behöver optimera värmeflöden och det kan man då göra, eller luftflöden, och det kan man göra med hjälp av många sensorer. Och sen så kan vi dessutom då flytta ut regulatorn så att den inte är lokalt någonstans, utan vi kan köra en mer optimerad algoritm med machine learning och vad det nu kan vara, som vi kör i ett cloud utanför gruvan, kanske i Telias anläggning i Farsta eller någon helt annanstans, vilket ger helt andra möjligheter. Jag vill passa på att nämna en annan sak också i sammanhanget som är högst relevant, och det är hur man jobbar. I det här projektet så försöker vi jobba som, eller leva som vi lär. Så vi jobbar med Scrum och de moderna projektledningssätten för att få mycket action, och det har vi verkligen fått i det här projektet. Det händer en massa saker hela tiden. Självorganiserande team och så vidare, va? Och det kombinerar vi då de här stora företagen, uppkopplingen och så med det nya arbetssättet som är välkänt i mjukvaruvärlden men inte så mycket utanför den. Och så ser vi att vi får väldigt mycket mer action i projektet och runt de här sakerna. Och vad vi då hoppas få för resultat så är det ju just det här. Det är framförallt säkerhet men också ökad produktivitet, för
det är ju i produktiviteten som vinsterna ligger, och det är genom produktiviteten som det går att göra investeringar. För om vi tänker oss, ni vet, när alla betalar ett mobilabonnemang på några hundra kronor i månaden, och om man tänker sig ett, i en gruva, så kanske det är 30-40 personer som rör sig på skiftlagen. Det blir inga pengar av det för att investera i ett mobilnät genom simkortsabonnemangen, utan man måste jobba med helt nya affärsmodeller också, vilket vi också kikar på i det här projektet, för att alla inblandade, Telia, Ericsson, Boliden och allihop, måste ju tjäna pengar på det här, för annars kommer någon inte vilja vara med, och då faller hela kedjan och då händer det inte. Så därför så är det här med affärsmodeller i det här sammanhanget också väldigt viktigt att titta på. Och tillsammans skapar det här hållbarhet. Och då var jag precis färdig med presentationen. Eilert. Tack så mycket. Eilert Johansson från SIX. En applåd, ja. Det finns en liten chans att ställa några snabba frågor till Eilert också. Och viftar ni så får ni en mikrofon. Alltså jag för mig att jag har hört, alltså det var Boliden, men ja. Alltså på Vinnova, på den tiden när Per, vad han nu hette, var generaldirektör, han pratade alltid om att i LKAB skruver så gjorde man redan sånt här. Alltså det, ja, var det 10 år sedan. Det finns ett GSM-nät okay. LKAB skruva som täcker en bit ner deras motsvarighet, den här rampen. Men det här blir betydligt vassare. Ja, här handlar det ju inte bara om talkommunikation, här handlar det om uppkoppling på riktigt så att säga. Men samtidigt är det ju så att visionen måste ändå för framtiden vara att inga människor ska vara där nere. Vad vi säger så är det ju inga, att man vill flytta bak från brytningsområdena. Då. Alltså ja. Människor i gruvan kommer det nog vara länge framöver. Men okay. Kan man flytta bak från de farliga områdena, att man opererar lite längre bak i den miljön, ja. så blir både arbetsmiljön och säkerheten mycket bättre. Och då är prestandan på ett sånt här nät, ett sånt här 5G-nät, det är tillräckligt för att styra de här maskinerna och liksom det... Ja och nej. Alltså om vi tar på dagens mobilteknologi, LTE, så är den väl på gränsen till, den är okej för vissa applikationer men inte alla. Men på 5G så hoppas vi att det kommer att vara okej. Och det är ju bland annat, vi sätter ju kraven, det här projektet tar ju, Ericsson tar ju kraven från det här projektet och lägger in i sin 5G-utveckling. Okej. Då så, då har vi en fråga. Varsågod, säg vad du heter gärna. Daniel heter jag. Jag skulle vilja veta vad den största utmaningen är för er att få ner kommunikation så långt ner i gruvan och hur ni har löst det. Rent tekniskt så är det ju, alltså det är inte så svårt att säga, man har ju fiber ner i gruvan och sen bygger man ju mobilnätet i gruvan, sen måste man ju sätta accesspunkterna mycket tätare eftersom så att säga, utbredningen följer ju gruvgångarna, och när en gruvgång tar slut och svänger så följer inte radiovågorna med så mycket. Men utmaningen ligger ju snarare i det här med affärsmodeller och sånt, och få till att investera, för det går inte att bygga ett mobilnät i en gruva med samma affärsmodeller och samma affärsmässiga upplägg som man har när man bygger ovan jord. Så därför, det är mycket därför det inte har hänt i de här sammanhangen. Men också har man den här tillförlitlighetsaspekten, hur kan man nu lita på det här? För att det är så att om kommunikationen ner i en gruva slutar fungera av någon anledning, oavsett om det gamla kommunikationssystemet eller något sånt här, ja, då måste man utrymma gruvan, för det är en farlig situation då. Så att man måste ha någonting som är oerhört robust och tillförlitligt. Har ni byggt in någon form av redundans då i ert 5G? Ja, alltså nu... Eilert, du får ta det med Daniel. Ja, okay. Vi tar det. Det blir chans under dagen. Tack så hemskt mycket. Här får du lite att stärka dig med. Tackar. Och så,